Mina damer och herrar, Eskilstuna-revyn presenterar 25-årspartyt! Det var 89, vi började spela revy. Vi har hela tiden med er velat dela vart år. Hurdan tar du med din dosa? Vi är 25 och det ska vi fira när vi är som bäst. Det här var toppen, sa jag. Nej, det ska vi. Det var hela. Vi går och funderar på vem vi ska hitta. Men flickor, man kan skruva om toppen på den. Vi älskar ju när applåderna ljudar. Finns inget mer vi vägar. Det är nämligen ett Max Factor Super Shine Lips Hydrate Protein Kiss med Deluxe Dimension. Välkomna hit, ja vi gör det här. Det är datorn, vilka knappar det är. Ja, men bryr det inte om det, Elia. Vi fick ju behålla termosen. Disco till I will survive. Jag klagar för att prata med din chef. Ja, vi är i ett drag- och fritt kontor.